Carl Philips hemliga uppdrag, Matilda har honom som mentor, speciellt. Idrottaren Matilda Olsson och vår prins Carl Philip delar ett gemensamt intresse, nämligen racing. När hänt når Matilda berättar hon om hur prinsen blivit en mentor för henne. Prins Carl Philip, 35, har tävlat i banracing sedan 2008 och brinner för motorsport. Dessutom håller han i tävlingen Prins Carl Philips racingpokal varje år, där barn och ungdomar i olika åldrar kan vara med och delta. Idrottaren och racerföraren Matilda Olsson, 23, delar prinsens passion. I flera år har hon tävlat och dessutom har hon vunnit Carl Philips racing hela två gånger. När hänt nu når Matilda berättar hon om hur prinsen blivit en mentor för henne. Matilda har kört Carl Philips bil, pratar med honom till och från. På Matildas Instagram finns en hel del bilder där hon syns köra olika racerbilar. Hon har dessutom kört Carl Philips egna bil, en Porsche GT3. Jag har kört hans Porsche två gånger och jag har vunnit hans race två år i rad också. Hur kommer det sig att just du fått köra bilen? Jag gillar inte att spela på tjejkortet, för jag och killarna kör ju på samma villkor. Men det har väl lite såklart att göra med att jag är tjej och har bra resultat. Han är en stor profil inom motorsporten också, inte bara prins i Sverige. Så han har sina race, kör lite Porsche och kör lite go-kart. När jag vann hans race så vann jag en provkörning i hans Porsche, det var en del av vinsten. Han är ute på mycket tävlingar och jag pratar med honom till och från. Matilda Olsson, prins Carl Philip, är som en mentor. Vad brukar ni prata om? Vi pratar om motorsport generellt, hans tankar om hur det går för honom och hur det går för mig. Men det är inte direkt något jättespeciellt, men vi pratar mest om motorsport. Ser du honom som en mentor? Ja, men lite så. Han har ju varit i motorsport längre än vad jag varit. Så jag ser upp till honom och han är duktig, det är han. Det är klart att jag kollar lite tips och tricks och man lär sig av varandra.